så skrået. Rent, hör jag.
see it. Yes, ladda ner för 12. Har du laddat upp videon eller? Nej, den är på 70%. Det är något fel så att... Visst, trappor fuck me very much. Åka sämre. Det är jag som snett. Jag räddar det. Han vill det. Det ska jag dö. Det är Team Dona, Team Russia. Jag kan inte hjälpa dem alltså. Vad ska jag göra liksom? Jag får åka. Börjar du åka? De ligger ner allihop, fan ska jag göra. De räddar mig, jag löper ut. Någon av dem lär ju krypa ut kanske. Asshole. Är de förbannade nu? Jag vet inte. En har klarat sig. En blir hängd vid utgången och en kryper ut. Oh,
så Dreamracing kommer ut då. Se om det kryper. Det är lugnt att den dör. Han kryper sig. Hajo i gräs! Han blir p-plockad vet du. Han får åka UN i basementen. Nej, det var rakt någonstans. Ja, men gräs. Fan också. Jag pratar med den då. Han tycker inte om att du stack. Gör inte det? Nej. För fan skulle jag gjort. No word, very good play. Gör very good, but...